Idag är det leg day. Ja, det är leg day. Och leg day är different. Very, very much different. För att jag har insett att inför typ ett armpass eller ett bröstpass eller vilket annat pass som helst som inte är leg day behöver jag inte riktigt förbereda mig så mycket. Utan jag behöver bara dra in och köra. Jag liksom, så länge jag kommer ihåg att ta med träningsskorna så är vi good. Och jag kolhydraterna ifall det är en sån dag. När du kommer till leg day så är det betydligt mycket mer som måste stämma. Så, först och främst, hur äter man inför ett benpass? Och det är väldigt mycket viktigare för mig än hur jag äter inför något annat pass. För att först och främst, alltså ett benpass är tyngre än något annat pass. Så man vill inte att energin kraschar mitt under passet, uppenbarligen. Men om man äter för mycket eller för nära in på passet så spyr man när man tränar. Och vissa tycker säkert det är skitcoolt. Liksom, jag spyr och så filmar man och så spyr man på kameran och så hardcore och så vidare. Personligen så föredrar jag att få ett bra pass faktiskt än att spy. Så jag tar hellre ett bra pass. Och sen så är egentligen allting inför passet bara upplagt för hur ska jag göra för att få in det här benpasset utan att må illa. Hur ska jag göra för att inte få huvudvärk på detta benpasset? Så du vet, så här, hur ska jag äta och hur ska jag dricka inför passet? Det är egentligen det där det viktigaste ligger. Och sen, jag är ju sån, jag käkar nästan aldrig huvudvärkstabletter. Alltså inget Alvedon eller Ipren eller något sånt. Ifall jag behöver så tar jag en huvudvärkstablett inför ett benpass. Det är väldigt sällan, men ifall jag behöver då gör jag det. Sen i övrigt kan jag säga så att många är väl lite grann så här att nu är det ben liksom och så måste man ha helt rätt jävla pre-workout-låt i öronen. Man måste ha rätt kläder på sig, man måste ha rätt allting så. På det sättet, det bryr jag mig inte om. Jag bara går in och kör på det sättet. Men däremot, alltså, jag vill inte må illa inför ett benpass. Och det är också en sån sak som man kan lägga på där att jag hade egentligen velat köra intra-workout kolhydrater på ben och försöka få en sjukare, absurdare pump än vad jag redan får. Men alltså att dricka kolhydrater och ha det i magen under ett benpass. Det är så här recept för illamående. Sen kan man köpa dyrare kolhydrater som är bättre på det sättet. Så att basically om man säger så här att om man kollar på molekylstrukturen. Om man dricker typ socker så flyter den skiten i magen så att det landar liksom ovanpå och sen så drar det in en massa vatten. Medan om man köper en dyrare, finare kolhydrat så sjunker den och den drar inte in en massa vatten. Och den är bättre av, det är liksom många anledningar. Det här cluster dextrin är, det är fucking good alltså. Det är good shit av flera anledningar. Både hur den ger ett jämnare blodsocker, det är liksom... Allt det där har med strukturen på den där jävla skiten att göra liksom, med hur det sticker ut och hur kroppen plockar energi från den på ett annat sätt. Och att den sjunker i magen så den drar inte in en massa vatten in i magen utan man får behålla det i musklerna, eller hur? Och dessutom att hur molekylen är formad så att den kan liksom... Den är som liksom... Den kan man säga konformad. Alltså den kan liksom ha en annan fucking molekyl. Nu är det här ren fucking bro-språk. Jag ber om ursäkt för er nördar där ute som vill ha helt rätt termer, men alltså jag spottade detta nu på bro-science-språk. Basically kan den här kolhydratstrukturen bära med sig till exempel en aminosyra, och aminosyra det är då byggstenarna från proteinet, så att den här molekylstrukturen kan liksom innehålla en byggsten. Och när man sen tränar och kolhydraten dras in i muskeln så kan den liksom dra med sig byggstenen in i muskeln. Men är inte det fucking fantastiskt? Så ifall pengar inte var en faktor. Ifall pengar inte var en faktor. Om pengar inte var en faktor så hade Bust just nu gått på 8 enheter growth också. Det är värt att nämna så här i preppen. Eller sanningen är att om pengar inte hade varit en faktor så hade Bust sett hur mycket growth han kan fucking hantera. Och kört det på sin tävlingssatsning. Men pengar är en faktor. Och just nu, för han fick Bust... Bass fick faktiskt en kommentar, någon som bara, ja men kör growth, det kommer hjälpa dig jättemycket. Och Bass sitter där och bara nickar, ja jag vill köra growth, men det är fucking dyrt mannen.
Så ingen growth. Hur mycket bass än vill. Så jag tror att alla vid det här laget känner bass, eller hur? Så att det behöver vi inte gå in mer på det. I alla fall, inför det här benpasset. Jag körde ett högvolymiskt benpass och det var så jäkla dunder. Och jag fick grym jävla träningsverk. Förra benpasset körde jag mer, inte låg, jo men det var nog rätt låg volym. Och det kändes skitbra, men jag fick ingen träningsverk. Och då kände jag att ja, men jag kanske borde pusha upp volymen lite grann detta passet då. Problemet då är att då måste jag skala tillbaka någon annanstans. För att förra passet, hade jag haft mer volym i mig så hade jag tränat mer volym. Alltså jag hade pushat fler sätt ifall jag hade kunnat få ut ur mig. Men om man kör, liksom kör ett visst antal sätt och sen så är man svimfärdig och mår illa och har ingen styrka kvar i benen. Vad fan är meningen då liksom? Och det är det här, då måste man balansera ut det i att ja men okej, jag kanske inte ska ta, jag kanske ska sänka vikten lite grann och kanske inte ta den sista grinder-reppen liksom. Inte ta sista grinden liksom. Och det är så jävla fin balans där. Alltså hur ska man balansera volymen och intensiteten? Och intensiteten, det är bodybuilder-term, det är inte powerlifting då, jag är en kroppsbyggare, jag snackar inte one rep max och sånt. Så tanken nu är att jag går in och jag tar allting på känsla. Jag menar, jag börjar med vader och sen kör jag hamstrings, så kör jag alltid. Och det är liksom det som har funkat bäst för mig av många anledningar. Sen får jag se hur mycket volym jag kan mata på quadsen. Och tanken är väl att jag fortsätter så långt det går. Så länge det känns produktivt. Men om jag når en punkt när det känns som, alltså vad håller jag på med liksom? Jag är för trött, jag är för sliten, jag har ingenting i mig. Då tänker jag ändå stå och fucking fortsätta när jag inte har någonting att ge. Om ni förstår vad jag menar. Det måste fylla ett syfte, det måste fortfarande vara produktivt. Och nu är det så här, ja, men jag hade kunnat sänka vikterna. Och liksom hålla 1, 2, 3 reps i reserv och öka volymen. Samtidigt som jag är lite rädd för att göra det. För att the rule of thumb när man är på tävlingsdiet eller när man är på def är att fortsätta träna så som man har tränat i off-season. Alltså, what built the muscle will also keep the muscle, brukar man säga. Och att man ska försöka inte tappa så mycket styrka. Så ifall jag nu ändrar till en högvolym approach, då ändrar jag liksom min träningsstil under tävlingssatsningen. Och det är kanske det man inte ska göra. Tror jag att jag kommer tappa muskler om jag gör det? Jag tror inte jag kommer tappa muskler, oavsett. För att så länge jag går in och jag gör allt jag kan under passet, så tror jag inte det spelar någon roll ifall jag matade ut all min effort på 5 set eller ifall jag matade ut all min effort på 10 set. Så länge jag har matat ut all min effort så tror jag att jag gör det som krävs för att behålla musklerna. Om inte kanske till och med bygga lite muskler nu, någon vecka till innan jag blir lean, alltså lean liksom. Nej, vi går in. Jag börjar med vader idag. Vi syns där inne. Titta vad jag hittade. En gymlekomaskin. Är inte det good shit alltså? Ska vi se här. Jag har inte kört den där förut. Men eftersom att det är gymleko så borde den ju vara bra. Åh, kolla, man kan lyfta upp den så här också. Perfekt. Oh, klockrent. Så anledningen varför jag inte kör stående är för att jag vill inte ha pressen på axeln. För att jag vill inte belasta min ryggrad mer än nödvändigt på ett benpass när det finns andra vettigare sätt att... Alltså jag menar, om jag ska belasta min ryggrad då ska det i alla fall vara en tung jävla knäböj eller någonting, eller hur? Eller en hack squat. Jag tänker inte slösa belastningen på min ryggrad i typ på att träna vader. Utan ifall jag vill ha raka ben när jag tränar vader, då kan jag köra någon typ av donkey press istället. Alltså basically, då har man typ raka ben och så trycker vikten här bak på höften istället. Men att typ köra stående vadpressar, alltså för min del, sällan, väldigt sällan. Två till. Okej, sänker denna lite grann. Nu när jag såg att man kunde dra upp skiten med denna. Höjer vikten. Och så tror jag att det blir... hon var hot baby, please, Jesus. Vader. Ursäkta mig, jag kör typ 4 set till här eller någonting. Så körde denna maskinen förra benpasset. Det är en... Fan, det syns jag knappt.
i alla fall. Det är en Prime leg curl maskin liggandes. Och man kan välja vart man vill lasta vikten på denna. Och det jag gjorde förra gången, som jag gjorde rent av ett rationellt, logiskt tänk. Vänta, jag ska se om jag kan fixa det här. Vänta. Nu kanske det syns. I alla fall. Jag hade tänkt att ja, men jag föredrar att fokusera mer på squeezen i början av mina träningspass. Och mer på stretchen i slutet. Det innebär att bygga upp blod först. Och bra kontraktioner och sen dra ut muskeln. Jag gillar inte att stretcha muskeln när den är kall och när den inte har pump. Det är bara så jag gillar att göra det. Så pumpa muskeln först. Och baserat på den logiken så la jag vikten så att den blir tyngre och tyngre genom rörelsen. Alltså det innebär att här i början här, väldigt lätt. Men sen högre och högre upp så blir det mer och mer tung och mer motstånd genom rörelsen. Och jag gillade att ha det i början. Och sen så kan jag flytta om motståndsprofilen senare. Men detta är både skonsamt för knäna. Plus att man får riktigt bra djupa kontraktioner i hamstringsen. Så första sättet kör på detta sättet. Och I like very much. Alltså det var... Alltså redan från början när jag körde redan i uppvärmningen förra gången. Så insåg jag hur jävla mycket jag gillade det. Jag gillade väldigt, väldigt mycket att kunna ha den möjligheten. Så den här leg curl-maskinen Prime, like it very much. Om du har möjlighet att köra denna, testa att första sättet bara lasta på pinnen som är längst in, alltså längst nere. Och sen senare sätt kan man ju möblera om lite grann ifall man vill ha mer motstånd även i stretchen. Då kan man liksom flytta upp vikten på de andra pinnarna. I alla fall, första working set nu då. Se hur detta känns. Vi ser ju lätt den här. Och sen... Fyra, fem, sex, åtta, tio, elva, tretton, arton, femton, sexton. Okej, det var gud. Hur ska jag möblera om det? Just det, det är också värt att nämna. Den pinnen längst ner, nu som jag hade på vikten. Den är mycket närmare momentpunkten. Där har momentpunkten. Och här ungefär. Så när man flyttar vikten från den pinnen. På de pinnarna där ute. Så kommer vikten bli mycket tyngre. Värt att nämna. Jag tror att jag flyttar över en tia. Och tar av en tia. Så att vikten kommer fortfarande att bli tyngre. För att det är mer än dubbelt så långt ut till denna än till den. Så att momentarmen blir mer än dubbla. Så det kommer fortfarande bli tyngre vikt även fast jag tar en tia. Okej. Okay. Jep, set nummer två. Så planen är att köra två eller tre set på denna. Och sen välja en annan övning för att stretcha ut hamstringsen. Så typ en RDL eller någonting motsvarande. För att stretcha ut dem. Så normalt sett brukar jag ta det på slutet. Absolut sist. RDLs ifall jag ska köra RDLs. Men jag upptäckte att det går inte nu. Om jag har kört quads innan så är jag har liksom ingen stabilitet i benen. Så att senast jag skulle köra RDLs efter jag hade kört quads. Jag bara stod och skakade. Alltså det gick inte liksom. Så ny strategi. Första gången jag testade detta. Men att efter den här övningen. Köra någon RDL liknande variant övning liksom. Det måste inte vara RDL, så jag känner inte för RDL, så jag ska nog hitta någonting annat. Vi får se. Och så får vi se ifall det bara blir detta setet, eller ifall det blir ett till set. Efter denna, vi får se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. That's it. Ooh. Den var nice. Denna motståndsprofilen var fan perfekt. Ska jag ändra någonting till nu? Är fan frågan. Nej, alltså jag ska ju ta stretchen separat sen. Okej, jag kör ett set till här, men det behöver inte ni se. Utan vi går direkt till stretchen i videon. Okej, så jag har försökt sätta upp en vinkel. Där ni båda ska kunna se framsidan och baksidan samtidigt. För att
Jag vet inte varför. Man ska väl typ visa rörelsen i alla fall. Denna är även hammer strength. Men de har också två ställen man kan lasta den på. Lastar man den här uppe så kommer vikten att avta mer genom rörelsen än om man lastar den där nere. Jag lastar den där nere. Jag ska flytta fötterna lite bak. Fan, testa sig fram. Aldrig kört den förut, by the way. Jävligt bra. Bra stretch också. Ska bara öka vikten. Jag tror jag slänger på en 20 till på varje sida. Så nu sätter jag upp kameran från en sån vinkel. Som jag sen när jag kollar på detta kommer kunna se hur fucked up jag lyfter. Ifall jag gör något riktigt fuckat. I och med att jag aldrig har kört så jättemycket fokus på hamstrings. Eller egentligen på den här typen av övningar i allmänhet. Så har jag inga sådana cues. Alltså jag har inga typ regler som jag tänker på. Om man säger så här, ja, men när man pressar bröst ska man bak och ner med skulderbladen, eller hur? Jag har inga motsvarigheter för ben som jag ska tänka på när jag kör denna. Utan jag kör rent på typ gehör, alltså mind-body connection. Så jag går rent på känslan nu. Så att det kan hända att jag tekniskt sett gör fel nu, jag vet inte. Jag tänker bara att ja, men nu ska jag stretcha mina hamstrings liksom. Det, och sen ska jag driva upp genom hamstringsen och kanske lite glutes också. Kanske lite glute hamstring tie-in området där. Ja, som sagt, det kan hända att jag gör en massa fel nu. Fan bryr jag mig. Så länge det känns bra, så länge jag känner att det drar på rätt ställe. Och så länge det inte gör ont någonstans på fel sätt. Så är det fan good. Nu kör vi. Ser vi hur tungt detta är också? Fan ingen aning. Den var good, den var good. That's it. Det känns bra. Det kändes som att det fanns nog någonting. Jag vet om att det fanns saker som hade kunnat göra bättre. Bara baserat på känslan. Men jag fick ändå en bra känsla. Jag skulle säga att det var 8 av 10 på den. Och jag vet inte om det är maskinen eller om det är jag som anledningen varför din digg 10 av 10. Men det var absolut godkänt. Går vi över till quads. Fråga mig inte varför, men av någon anledning så känner jag för Smith Machine Squats. Och den sån här, när jag ska säga så här, jag har inte bestämt mig för att jag ska köra den. Jag bara känner för att göra det och tänker att jag går in i den och ser hur den känns. Hur känns den idag, om man säger så. Känns det bra så kör vi. Men jag tänker, alltså ifall det inte känns rätt, kör någonting annat. Ja, vi kör för fan. Vi kör. Okej, så jag värmer upp. Jag bryr upp vikten. Sen ser vi vad det blir för någon vikt. Okej, så jag har tagit för tung vikt. Och jag har inga safeties på. Nästa fråga är, varför gör jag det här? Jag vet inte. Jag fucking vet inte varför jag gör detta. Varför tar jag för tung vikt utan safeties?
Motherfucker, come on. Motherfucker, let's go. Fuck, jag är inte runt här. Fuck, jag är inte runt. Godkänt. Jag vet inte hur många reps det var. Jag vet om att det var för få reps. Men det är ju en konsekvens av för tung vikt. Eller hur? Fuck. Jag tyckte jag höll formen clean. Formen var clean. Det var därför jag inte gick för en rep till. Jag hade kunnat ta en rep till, men det hade inte varit clean. Jag tror jag sänker vikten och kör ett set till. Okej. Lite mer lagom vikt nu. Och jag har återhämtat mig så mycket att det känns pinsamt om jag ska vila längre tid. Detta är bara två plattor på varje sida. Jag vet inte hur mycket stången väger. Det fan spelar det för någon jävla roll. Bara in och jobba nu för fan. Bara in och jobba. Okej. Okej, klar med den här skiten nu. Lite volym nu då. Jag är så sliten nu. Så fuckad nu. Att jag bara har en platta på. Och bara på ena sidan. Så jag har nästan lastat båda sidorna. Jag har bara lastat ena sidan med en platta. Minsta möjliga höjningen. Från att inte ha någon vikt alls. Eller ja, bara släden. Lätt huvudvärk. I och för sig. Så är det väl att räkna med. Okej. Se hur många sätt jag måttar på denna, men jag behöver få in lite volym. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. En till. Så ja, som ni ser. Push and failure nu. Nu ska jag bara in volym. Skulle sagt att jag hade haft en eller två till bra reps. Och kanske en sista tredje medioker. Men jag stannar hellre. Åh, shit, nu så. Slå lock för öronen, vänta. Nej. Nu går jag in på den delen av benpasset. Det är helt fuckad. Men det är ändå bara att fortsätta. Okej. Eftersom att jag bara vill få skiten överstakad nu. Så har jag en idé. Jag har en strategi. Jag kör denna nu. Med. Basically så mycket volym jag pallar. Kort vila. Flera set på rad med kort vila. Och bara. Hämta så många reps som möjligt. När jag är klar med det, då är jag klar med denna. Så. Jag tänker inte säga att det är en viss specifik intensitetshöjare med ett visst namn eller någonting. Utan jag ska bara köra denna tills det går med. Och ingen lång vila. Så jag kan ta typ 30 sekunder. Om jag vill det, men. Det ska liksom kännas som att. Det är ett sätt.
Åh, oh, nu kör vi. Tre. Sex. En till. Okej. Fuck mina ben. Jag vet inte hur mycket som går. Jag tror inte det går så mycket mer. Ja, vi testar. Kanske fastnar i botten, vi får se. Fuck. Alright, that's it. That's fucking it. Jag tänkte... Tänkte köra lite bensparkar på slutet. Men... Jag är helt fuckad. Kommer... Det skulle vara meningslöst. Det har varit helt meningslöst. Att bränna ut mig mer nu. Jag är klar. Och med det sagt så får du jättegärna gilla videon. Du får prenumerera på kanalen för att supporta mig. Och... Så ses vi i nästa avsnitt av Det dagliga stålet som kommer ut imorgon.